brukar säga att vi har en stark passion för skärande bearbetning och vi vill vara den mest engagerade partnern till våra kunder. Och det betyder att vi löser deras problem bättre och snabbare än vad våra konkurrenter gör. Och alltid med ett leende på våra läppar. Den stora fördelen med att jobba med Monitors verksamhetskonsulter är ju att turboladda med nya insikter, gå ut och testa. Välj de som gav nytta, välj bort det som antingen inte ger nytta eller som vi inte är redo för just nu för att det behövs någonting innan vi kan starta det. Och den loopen, att göra det som vi har valt att göra då ungefär en gång i kvartalet, det gör att verksamhetsutvecklingsarbetet håller en takt och ett tempo som driver väldigt raskt framåt. Jag heter Mikael Wetterskog och jag är VD på Forbo Manufacturing.